ombytta. Boråsaren Hasse Alcer till höger på bilden och svensk mästare 1960 i match om mästerskapet i herrsingel mot Djurgårdens Tony Larsson. Fjolårsmästaren försökte dirigera sin motståndare med sega långbollar, men Tony svarade med sitt blixtsnabba offensivspel och var aldrig hotad. Efter ett par relativt jämna set bröt Tony Larsson definitivt igenom i tredje set, där han utklassade Alcer med 21-6.